frågan. Och sen så var det inte så långt steg heller, för vi har varit med i andra arbeten i olika förbättringsprojekt. Men nu får vi komma in i andra rum som är liksom där vi får prata om ekonomi, där vi får prata om flöden och mycket mer än bara det som är så här direkt patientkontakt, utan också liksom ledningen av det. Men jag skulle vilja att vården jobbar mer utifrån drömmar. Att man jobbar i team efter att så här, nu, just nu är min dröm att jag vill läsa till florist på gymnasiet kanske. Och då, det kan ju vara för reumatologer låta som en mardröm i att det är kallt vatten och det är mycket handarbete och så vidare. Men då, vården ska aldrig vara den som begränsar, utan det ska vara att okej, det här är din dröm. Vi ska stötta dig i det och ge dig rätt förutsättningar för att du ska lyckas och kunna göra detta. Så då får man liksom koppla in arbetsterapeut. Man får se till att så här, hur, vilken medicinsk behandling kan funka bäst för det här, så att du kan nå den här drömmen. Och jobba mer dynamiskt i teamet. Att det behöver inte alltid vara att man ska ha 7 funktioner, utan det kan vara att i vissa perioder kanske man behöver lite mer kuratorstöd. Vissa perioder behöver man fysioterapeut, medan andra så måste man ha väldigt nära kontakt med sin sjuksköterska. Så det är mer dynamiska team utifrån vad patienten drömmer om. Men vad hoppas du på att patientdelaktigheten i vården ska ge? Att det blir rätt från början på ett helt annat sätt. Att man inte gör de här, vi tror att patienterna vill ha det så här, och så verkställer man det och sen så inser man att det ju inte blev så bra, och så får man göra om det. Att man gör det rätt från början och börjar i att fråga, vad upplever ni som ett problem? Då hittar vi en lösning på det, istället för att här har vi en lösning till ett problem som vi inte vet om det finns, men vi tror det. Vi är ju inte där med att bara peka på fel, utan det är ju så här skulle vi kunna tänka oss att man skulle kunna lösa det. Och det handlar ju inte om resursförändringar varje gång, utan det kan bara handla om att så här, om vi kunde flytta på det så här, lägga om besöken så att man träffar den här först och den efter och effektiviserar, så blir det mycket bättre för patienten, för då är man redan inne i samtalet och förberedd på ett annat sätt. Eller att man drar bokningssystemet efter födelseår, så man inte ska känna sig ensam i sin ålder på eventrummet och så vidare. Sådana grejer som vi sitter och tänker på kanske när man är i eventrummet, när man har varit i vården hela sitt liv. För mig är det jättebra, för jag kan dels ha både ett nationellt perspektiv och också har lite så här att i det här landstinget så har man löst det på det här sättet, kan inte vi titta på det? Och kan liksom kanalisera lite andra ställen där man har bra lösningar på det. Men också ha en större inlyssnande från en bredare grupp, från en bredare åldersbas också. Jag tror att egentligen kan vem som helst bli det, som har ett lösningsfokus och som kan ta in andras perspektiv, som frågar och ändå har ett nätverk inom den patientgruppen och som kan vara inlyssnande och höra andras input på saker och ting och kunna driva det lite bredare. Men jag tror inte man behöver vara ordförande i en förening för att göra det. Tusen tack för det. Ja. Tack för att du deltar i flödesgrupperna. Tack.